Varje säsong av Robinson innehåller ett bråk och konflikter deltagarna emellan. Så även i Robinson Karibien, där finns en person som snabbt hamnade i centrum när bråken tog fart. 43-åriga Hans Brettschneider från Skellefteå fick utstå mycket kritik för sin ledarstil i Robinson-lägret. Jag tyckte han var en kille som satt sig på folk som var mindre och hade jävligt svårt att släppa fram andra. Ja, men det förstår jag. Man stör sig själv ibland på folk som är för framträdande. Det är ju en... Det får man acceptera. En av Hans sidor som de störde sig på var hans överlevnadskunskaper som han gärna tog fram när lägret skulle byggas. Flera av deltagarna pratade då öppet om att de störde sig på honom. Jag har svårt att hålla en låg profil. Jag vill gärna säga vad jag kan eller hur jag tycker det ska vara. Och det är för att jag är van att jobba själv mycket annars. Att när jag jobbar så måste jag ta tag i grejer för att det ska bli gjort.